Jag står här och ska trycka. När jag börjar trycka, vad vill jag att min överkropp ska göra när jag börjar trycka? Vart vill jag att min överkropp ska vara? Vill jag börja och gå över med den eller vill jag fortsätta stanna kvar? Va? Stanna kvar? Någon som inte tycker att du ska stanna kvar? Vi vill ha, jättebra, vi vill ha överkroppen. När jag börjar att trycka så vill jag fortfarande ha min överkropp här. Och jag vill låta min höft falla in. Så, ja. Vill låta min höft falla in. Och då får jag en liten vinkel på min fot som jag kan trycka ifrån. Det är jättesvårt att trycka ifrån om jag står rakt. Då måste jag trycka mig rakt till sidan, det vill jag inte. Det är lätt att fuska och låta överkroppen gå först. Då skapar jag också en vinkel. Men min vikt är inte över foten, så jag får inte samma kraft som om jag står här och får höften och går först. Här kan jag verkligen trycka ifrån. Så vi ska jobba lite med den nu. Händerna framme. Vi ska ta dem lite så här, över hit. Och då får jag, tar dem hit, så får jag höften ditåt. Och så ska jag känna att jag trycker medan jag har armarna här. Samla ju hit. Känner att höften flyttar sig och sen så kan jag trycka. Så börjar också skridskon svänga lite. Och det är lite det jag vill att ni ska känna nu också. Att när ni trycker så vill jag att ni ska känna lite att skridskon svänger lite med. Tryck med hälen är tipset. Trycker ni med hälen så kommer skridskon lättare runt. Och när skridskon kommer runt så har ni mycket längre möjlighet att skjuta från längre. In med höften, och så trycker ni in. Jep, testa det. Det är jätteviktigt. Nu ska vi prova på faktiskt att hålla handen här. Nu jag ska trycka ifrån den här foten. Och jag ska hålla min överkropp och min ytterneve över den här foten. Over där knät, tills vi har tryckt klart. Då kan jag samla in. Sen kan jag ta min arm tillbaka en hit. Tryck helt ut. Sen får jag flytta över. Testa den när du står stilla också. Jag får inte lov att flytta mina flyttnerver härifrån. Före jag sträcker helt ut.